Jag heter Thomas och jag måste säga dig något innan jag börjar. Jag har inte alltid varit så som jag är nu. Förr var jag en som alltid fungerade, som alltid levererade, som aldrig var sen, aldrig försenad, aldrig oförberedd. Jag var stolt över det. Riktigt stolt. Min karriär var mitt liv. Mitt arbete var mitt liv. Siffror, mål, resultat. Det definierade mig. Det fyllde mig. Eller jag trodde att det fyllde mig. Människorna runt mig glömde jag. Inte med mening, inte elakt. Bara så. För det kom alltid något viktigare. För det var alltid ett möte, en deadline, ett samtal. Folk väntade, min familj väntade, min mamma väntade. Och jag tänkte, de väntar. De finns alltid där. De väntar bara. Tills jag har tid. Tills imorgon. Tills nästa vecka. Tills någon gång. Jag lärde mig det på det hårdaste sättet som finns. En helt vanlig tisdag. Med ett enda samtal. Från den människa jag minst väntade mig. Och det samtalet förändrade allt. Allt. För alltid. Låt mig berätta vad som hände. Jag var alltid upptagen. Det var ingen slump. Det var ett val. Inte medvetet. Men ett val. Så länge jag var upptagen behövde jag inte tänka. Inte på sakerna jag sköt upp. Inte på samtalen jag aldrig ringde. Inte på besöken jag ständigt sköt fram. Så länge dagen var full var allt okej. Jag steg upp tidigt. Jag gick sent i säng. Däremellan var det jobb. Alltid jobb. Jag kallade det effektivitet. Jag kallade det disciplin. Men ibland, långt där inne, visste jag. Det här är inget liv. Det är ett gömställe. Från min familj hade jag långsamt dragit mig bort. Inte över en natt. Under år. Besök blev färre. Samtal kortare. Avstånden större. Till slut sågs vi bara vid jul. Sen knappt ens då. Jag hade en bror. Klaus. Vi gillade inte varandra. Det är den ärliga sanningen. Gamla sår. Gamla ord. Saker som stod mellan oss som en mur. Vi slutade till sist att försöka. Vi bara slutade. Min mamma accepterade det aldrig. Hon hoppades alltid. Försökte alltid. Hon trodde alltid att vi en dag skulle hitta varandra igen. Då förstod jag det inte. Hennes hopp, hennes tålamod, hennes kärlek. Jag tog det bara för givet. Som allt annat också. Min mamma var en stilla kvinna. Inte tystlåten. Stilla, det är en skillnad. Tystlåten betyder tom. Stilla betyder fylld. Hon var fylld. Fylld av värme. Fylld av tålamod. Fylld av kärlek som hon inte visade med stora ord. Utan med små saker. Det där klirret av koppar tidigt på morgonen. Hon gick alltid upp före alla andra. Alltid. Som barn älskade jag det ljudet. Det tysta klirret från köket. Den där doften av kaffe. Jag visste, hon är där. Allt är bra. Hon är där. Det tog jag som självklart. Självklart. Barn gör så. Men jag var inget barn längre. Jag var en vuxen man. Och jag tog det fortfarande som självklart. Hon skrev brev till mig. Riktiga brev. För hand. På ljusblått papper. Jag läste de breven. Jag sparade dem. I en låda. Men jag svarade aldrig. Inte på riktigt. Ibland ett kort samtal. 5 minuter. 10 om det gick bra. Ja, mamma. Nej, mamma. Allt bra, mamma. Jag måste vidare nu. Jag måste vidare nu. Det där jag måste vidare nu. Det var min mening. Min mening som kapade allt. Varje samtal. Varje band. Jag måste vidare nu. Som om något annat var viktigare. Som om något någonsin varit viktigare. Jag har ofta tänkt på henne. Det måste jag säga dig. Jag var inte en son som aldrig tänkte på sin mamma. Jag har tänkt på henne väldigt ofta. Mitt i ett möte, i bilen på väg till jobbet. På kvällen när lägenheten var tyst. Den tanken kom alltid tillbaka. Jag måste skriva till henne. Jag måste säga henne vad hon betyder för mig. Hur tacksam jag är.
För allt. För breven. För de tidiga morgnarna. För handen hon höll när jag var rädd som barn. För allt jag då inte såg. Men som jag ser nu. Nu som vuxen sitter jag ensam hemma och förstår vad kärlek verkligen betyder. Dessa ord fanns i mig. Hela tiden. De väntade på mig. Och jag lät dem vänta. En gång tog jag till och med ett blad. Jag skrev hennes namn överst. Kära mamma. 2 ord. Då ringde min mobil. En kollega. Något brådskande. Jag lade pappret åt sidan. Jag hittade det aldrig igen. Inte pappret. Och inte stunden. Stunden var borta. Som så många stunder. Som jag har låtit försvinna. För jag trodde de skulle komma tillbaka. För jag trodde att det alltid finns en morgondag. Imorgon. Alltid imorgon. Den här tisdagen var allt normalt. Grå himmel. Full kalender. Jag satt vid mitt skrivbord. Jag hade redan haft 3 möten. Jag var hungrig men hade ingen tid. Jag tittade på min skärm. Då ringde mobilen. Jag såg på displayen. Klaus? Jag stirrade på namnet. Klaus, min bror. Som aldrig ringer. Aldrig någonsin. Det senaste samtalet var för år sedan. Jag minns inte när. Jag minns inte varför. Varför ringer han nu? Vad vill han? Jag tänkte en sekund. Ska jag svara? En kort, skamlig sekund funderade jag på att trycka bort samtalet. Upptagen. Ringa tillbaka. Kanske imorgon. Imorgon. Det är ordet igen. Men jag svarade. Hallå, sa jag. Affärsmässigt? Svalt. Klaus, sa jag. Vad är det? Tystnad. En kort tystnad. Som kändes lång. Sedan hans röst. Jag kände inte igen den rösten. Den lät så annorlunda. Mindre. Bruten. Täckt av något jag inte kände. Thomas, sa han. Och sedan paus. Den pausen. I den pausen visste jag det. Innan han talade. Den stund då kroppen vet det hjärnan ännu inte förstår. Mamma dog igår, sa han. Jag sa inget. Jag höll mobilen. Jag såg på skrivbordet. På pappren. På kaffekoppen. På skärmen med mejlen jag nyss tyckt var så viktiga. På allt. På inget. Kort paus. Du förstår svenska riktigt bra. Men att förstå och att prata är 2 helt olika världar. Vi skapar ett unikt 30-dagars språksystem för dig som bor i Sverige men ännu inte vågar prata. Ingen tråkig grammatik, bara 15 minuter om dagen. Du kan boka din plats nu och få 30% rabatt på kursen. Länken finns i beskrivningen. Expertly, where speaking becomes living. Jag vet inte hur länge jag satt så. Efter att Klaus la på. Han sa ännu något. Om begravningen. Om när och var. Jag hörde orden. Men de nådde mig inte. De försvann någonstans mellan hans mun och mitt huvud. Jag avslutade samtalet. Jag lade mobilen på bordet. Jag tittade på skärmen. Fortfarande samma dag. Fortfarande samma värld. Den bara fortsatte. Som om inget hänt. Någon knackade på min kontorsdörr. Jag svarade inte. De gick. Jag kände inga tårar. Inte genast. Först fanns bara tomhet. Den plötsliga, enorma tomheten. Som om någon tagit något ur mig. Något som alltid funnits där. Som jag aldrig märkt, för det var alltid där. Sedan kom tanken. Den enda tanken som krossade mig. Hon hade väntat på mig. Alla dessa år. Hon skrev brev. Hon hoppades. Hon tänkte på mig. Hon väntade kanske på ett samtal. På ett brev. På ett tecken att jag finns. Att jag tänker på henne. Att jag älskar henne. Och jag tänkte alltid, imorgon. Imorgon skriver jag. Imorgon ringer jag. Imorgon har jag mer tid. Mer tid. Som om tiden var oändlig. Som om hon väntade för evigt. Ingen väntar för evigt. Det vet jag nu. En kort paus. Jag hoppas att du gillar berättelsen hittills.
Om du inte bara vill höra svenska utan också förstå och prata har jag skrivit en bok. Korta spännande berättelser på lätt svenska som hjälper dig steg för steg. Finns nu online. Länken finns i beskrivningen eller fäst som kommentar. Och nu tillbaka till berättelsen. Ha det så kul! Begravningen var grå och kall och fylld av människor jag knappt längre kände. Ansikten från en annan tid. Alla pratade, goda saker, sanna saker. Jag nickade, jag skakade händer. Jag var fysiskt där. Men jag var långt borta. Jag såg Klaus. Vi tittade på varandra. Den där gamla, tunga blicken. För mycket mellan oss. För mycket osagt. Han såg bort först. Sedan jag. Någon berättade att hon ofta talat om mig de sista veckorna. Dessa 4 ord. Hon talade om mig. De träffade mig som inget annat. Inte som en plötslig smärta. Som en långsam brand. Djup och stilla och utan slut. Hon talade om mig. Under sina sista veckor. Väntade hon? Hoppades hon att jag skulle ringa, att jag skulle komma, att jag bara skulle vara där? Jag får aldrig veta det. Det är det värsta. Inte förlusten, inte smärtan, ovissheten. Den fråga som saknar svar, som stannar för alltid. Jag körde hem. Jag tände inte lampan. Jag satte mig vid skrivbordet. I mörkret. Jag bara satt där. Till slut tände jag lampan. Jag drog ut en låda, ett tomt vitt ark, en penna. Jag började skriva, kära mamma. De 2 orden. Och då måste jag sluta. För jag kunde inte se längre. På grund av tårarna. Jag väntade. Sedan fortsatte jag att skriva. Jag sa henne allt. Allt jag skjutit upp i åratal. Att jag saknar klirret av koppar. Att jag saknar hennes doft. Den särskilda doft som bara hon hade. Jag sa henne att jag älskat breven. Varenda ett. Fast jag aldrig svarade. Jag sa henne att jag är ledsen. Att jag alltid tänkt, imorgon. Alltid imorgon. Jag berättade om den kvällen. När jag som barn var rädd. Och hon kom. Och höll min hand. Utan ord. Bara så. Och hur rädslan försvann. Bara så. Jag sa henne att jag önskar att jag kunde hålla hennes hand nu. En gång till. Bara en gång. Jag skrev många sidor. Saker jag aldrig sagt högt. Som nu bara rann ut. Som vatten som hållits tillbaka för länge. När jag var klar vek jag pappret. I ett kuvert. Hennes namn på. Bara namnet. Ingen adress. Det finns ingen adress längre. Jag la kuvertet framför mig på bordet. Och tittade länge på det. Brevet hon aldrig kommer läsa. Brevet jag skrev för sent. Och nu pratar jag med dig. Direkt med dig. Du lyssnar på mig. Och jag vet vad du kanske tänker nu. Det här är sorgligt. Det är en sorglig historia. Men det är inte bara min historia. Det vet du. Någonstans vet du det. Kanske har du också någon. En mamma. En pappa. En gammal vän. Någon som du velat säga något till. Sedan länge. Någon du velat ringa. Som du velat skriva till. Som du velat besöka. Och du har tänkt, imorgon. Jag har tid. Han eller hon finns ju alltid där. Det fixar jag sen. Lyssna nu på mig, det enda jag vill säga. Du har kanske fortfarande tid. Jag trodde också att jag hade tid. Tills jag inte hade det. Det värsta i min berättelse är inte att min mamma dog. Människor dör. Så är livet. Det värsta är att orden fanns. Hela tiden. De fanns i mig. Jag bara väntade. På rätt stund. På mer tid. På imorgon. Vänta inte. Ta din mobil nu. Ring. Skriv ett meddelande. Ett brev. Något. Säg till den du älskar att du älskar honom eller henne. Idag. Inte imorgon. Idag. För morgondagen kommer inte alltid. Det vet jag nu. Jag vet det på ett sätt som aldrig slutar göra ont. Ring. Nu. Snälla. Nu.
Det gjorde du jättebra. Nu är nästa steg att tala med självförtroende. Säkra din plats i vår 30-dagarskurs och få 30% rabatt. Länk finns i beskrivningen. Vi ses nästa gång.